Jag har precis kommit hem från jobbet och när jag kom hem så upptäckte jag att jag fått ett meddelande om att ett paket har kommit. Och det är ett paket från Seraf förlag, så det är något jag verkligen ser fram emot. Så jag gjorde så att jag sprang iväg direkt och hämtade paketet och nu så har jag det här. Det var nu ett tag sedan jag beställde det, så jag kom faktiskt inte riktigt ihåg om det bara var boken jag hade beställt eller om det faktiskt var en bokbox. Så jag har faktiskt redan öppnat lite här och tjuvkikat. Dock inte sett något innehåll, men jag kan nog försäkra mig om att det här är en bokbox. Så då tänkte jag att det här är säkert något ni vill se. Och som sagt, min tjuvkikning har inte gett mig så mycket. Det enda jag har sett är då det här röda pappret och som ett litet brev. Så min tanke nu är att vi kör en unboxing. Jag kan ju faktiskt också tillägga att det här är egentligen mitt första riktiga köp från Seraf förlag. Jag har aldrig riktigt köpt från dem tidigare. Jag har ju egentligen köpt en liten novell. En andra chans av Emily Beyer. Egentligen inget jag ska prata om nu, men ja, det här är väl mitt första riktiga köp. Men det här kommer vara min första riktiga bok från Seraf. Så det blir spännande. Men då tar vi upp det här lilla brevet, eller informationsbrevet. Och det är skrivet i kursiv stil också. Ser väldigt så här gammaldags ut. Kära läsare, tack för att just du köpt bokboxen till min 8:e roman, Den röda falken. Okej, jag har inte läst igenom allt. Men i början så står det ja, men lite så här: tack för att du har valt att köpa den här boken. Och så är det lite information om boken. Och sen ser jag att, jag vill inte kolla för mycket, men jag ser att det är information kring vad som finns i boxen. Och det vill jag inte ta reda på genom det här, utan den läser jag mer sen. Utan jag tänker att jag öppnar upp här nu. Och då kan jag också påpeka genom att säga att om du själv har köpt den här boxen så är det ju på egen risk då. Det är ganska förståeligt att det här blir en spoiler. Så vill du inte veta vad som finns i boxen så får du komma tillbaka när du har fått din låda. Men nu öppnar vi. Och det första som jag känner att det luktar väldigt, väldigt gott, som jag kanske inte ser. Det är väldigt, väldigt rött också. Jag visste från början att omslaget var rött, så det förstod jag ganska snabbt varför det här är rött. Men här ser jag en tepåse, vilket inte är helt fel. Jag älskar te. Och här står också, jag älskar böcker och te. Perfekt. Marcos morgonte, Earl Grey. Ett litet lyxigare Earl Grey med en frisk bergamottsmak som dröjer kvar länge i kroppen. I koppen. Kanske i kroppen också, jag vet inte. Väldigt fint. Och det här är något som Seraf själva har gjort. Det är deras symbol här nedanför. Och jag har faktiskt inte läst mig in så det är jättemycket på boken. Men jag gissar att Marco kommer vara en karaktär. Så att det här är hans morgonte. Jag vet inte. Vi får se. Ja, men när jag tog upp den här så såg jag också något annat. En väldigt fin illustration. Och det är som ett litet bokmärke det här. Och på baksidan står det, en falk faller inte, de svävar. Väldigt fint. Den röda falken av Caroline Hurtig. Ser baksidan ut. Och jag antar att det här också är en karaktär. Vet inte vad hon heter ändå.
Sen har vi boken. Just nu ser det ut så här i lådan. Jag vet inte om ni ser. Som sagt, väldigt rött, men jag tror ni kan se boken också. Här är då boken. Och den heter då Den röda falken av Caroline Hurtig. Här också Lovistra. Vad säger jag? Här har också Lovisa Wistrand skrivit: Caroline Hurtig har skapat ett mästerverk. Verkligen. Om en snyggt och typ stilrent omslag. Händer inte så mycket. Man ser en bro och en kvinna. Ja, väldigt fint. Och här står det också då: en falk faller inte, de svävar. Livia Falk är Göteborgs bästa jägare. Undrar om det här är Livia då. Hon har dedikerat sitt liv åt att jaga och eliminera främmande. Monster som besitter mänskliga kroppar och tar död på själen. Hon har siktet inställt på att befria världen från denna invasion. Men under ett uppdrag sker något oväntat. Händelsen är startskottet för ett äventyr som tar Livia ner i Europa, till Paris och Rom. Ju mer hon lär sig om världen utanför hennes Göteborg, desto mer börjar Livia tvivla på sig själv och sitt kall. Vem är det riktiga monstret? Främmande eller hon själv? Spännande. Och här har också Jennifer i Jen Love Books på Instagram också skrivit: en bok man stannar uppe hela natten för att läsa ut. Och det är verkligen sådana böcker jag söker. Ja, spännande verkligen. Och det är inte slut i boxen än, så jag tänker att vi fortsätter. När jag plockar upp boken så kommer även det här upp, och här är också en illustration. Väldigt, väldigt snyggt. Jag antar även här att det här är Livia och misstänker att det finns en Marco, så det här kanske är han. Kanske finns det lite kärlek med de här, vi får se. Men väldigt snygg och elegant illustration. Sen då, teet var då inte det enda som doftade, utan vi har en sån här, jag kommer inte ihåg vad det heter nu. Beskydd och fördrivning av ondska. Beskydd och fördrivning av ondska står det här. Men det är en sån här lavendelpåse som man lägger upp i strumplådan för att det ska lukta gott. Ja. Gillar sån här. Jag vet att jag har en tidigare, men jag har haft den så länge så jag tror inte den luktar längre. Så det här var verkligen behövligt och väldigt fint. Sen har vi kommit till sista grejen, och det är insvept i rött silkespapper. Det är hårt, det är runt, och jag misstänker vad det kan vara. Det är lite sådär något som måste finnas i en bokbox. Och det är då, ja, självklart ett ljus. Jag har heller inte köpt ljus från Seraph innan heller. Så det här är också första gången. Det är en transparent burk. Glasburk som man ser ett grått ljus inuti. Också en liten fin lapp här där det står Seraph bokligheter. Allt för dina bokliga behov. Och på undersidan står det: handgjorda doftljus av ekologisk sojavax. Brintid cirka 12 timmar. Lämna aldrig ljuset utan uppsikt och ställ ej på undtåliga underlag. Ja. Och sen har vi också det här fina etiketten som pryder ljuset, eller burken då. Här står också då Den röda falken. Och det är lukt av lavendel.
Precis som den påsen, doftpåsen. Ja. Vi får se hur det luktar. Och det är så här guldglittrigt och fint också. Supersnyggt. Mm. Ja. Det luktar verkligen lavendel. Mm, det här blir spännande. Men grejer med såna här ljus, de är ju så fina så man vill ju sällan tända dem. Men undrar om jag inte ska tända den ändå. Samtidigt som jag läser boken. Det hade varit riktigt mysigt. Så det här var då alla grejer som kom i boxen. Här är då bokläspappret och det tog slut här. Jag är jätteglad över grejerna. Det var verkligen fina grejer. Om vi tar en liten snabb genomgång så var det ju boken här. Ett gott morgonte. Det fina ljuset. Den här lilla lavendelpåsen. Och sen de otroligt fina illustrationerna. Jättefint. Jätteglad att jag valde att köpa det här. Kommer säkert köpa bokboxar av Serra förlag framöver. Så vill ni se mer av det så berätta gärna det nere i kommentarerna. Tyckte du om videon så gilla gärna också. Så får vi se när nästa video kommer upp. Ha det nu så bra så syns vi snart igen. Hej då! Och vänta, gå ingenstans än. Jag glömde helt av det här brevet. Och nu efter att ha öppnat upp hela lådan och sett allt innehåll. Så har jag läst igenom det och jag skulle vilja dela lite av brevet med er. Så stanna kvar om ni vill höra. Så får ni stänga av snart. I alla fall. Här står det då om doftljuset som kom. Och precis som det står på ljuset så är det en doft av lavendel. Men det är också en doft av havet. Som då sammanfattar Livias Göteborg på ett ypperligt sätt, står det här. Doftet av havet och sältan av lavendel är genomgående i boken som du kommer att märka. Så ja. Väldigt, väldigt spänd på det här och eftersom ljuset och boken har en sådan koppling i dofter så känns det som att man bara måste läsa det samtidigt som man har det här ljuset tänt. Ja. Sen om vi går vidare då så tepåsen står det här att den är framtagen av Karls och är den manliga huvudkaraktären Marcos favoritte, vilket jag misstänkte. Han dricker det varje morgon men det händer att han även tar sig en kopp på kvällen. Den har en mild smak av bergamott, klassisk och traditionell. Något som även matchar Marcos personlighet. Han dricker sitt te efter att ha fått dra i 7 minuter och utan socker. Men med en skvätt grädde. Sen då. Den här doftpåsen. Så står det så här. Och sist men inte minst en doftpåse. När Livia jagar främmande använder hon sig av en lavendel. Eftersom det är en växt som är giftig för dessa varelser. Vi vill då erbjuda dig som läsare ett särskilt skydd som du kan bära med dig om du skulle råka stötta på någon främmande. Kanske en evig med törst efter blod eller en skiftare på jakt efter färskt kött. Spännande. Elementarer kan vara svåra att upptäcka men för att säkerställa att någon i din närhet inte är en främmande så plocka fram påsen och krossa några av blommorna mellan dina fingrar. Doften som utsöndras kommer garanterat att ge en effekt på alla främmande omkring dig. Så ja, det här har ju en funktion så att säga. Så det här blir väldigt, väldigt spännande. Jag är också speciellt nyfiken på att ta reda på vilka de här främmande är. Som suktar efter blod och vad var det stod?
evig törst efter blod. Mm. Spännande. Ja, jag ville bara flika in med det. Jag tyckte det var väldigt fint skrivet. Så ja, det här var nog då allt för den här videon. Som sagt, har du inte gillat den så gör gärna det. Vi ses senare igen. Ha det bra, hejdå!